É tua tribo. Yes, ni jävlar! Ska vi ta den här jäveln? To try So, to what the are you trusting west. anyways? It is a sign Här finns en trusting helikopter, eller? Jag vet inte. Nej, det är för att det fanns en helikopter bakom. By the way så är pausbilderna mycket bättre nu. Okej. Ja, jo, det är det viktigaste. Ja. Har du ammo? Just det, ammo ja. Men som sagt, vi försöker bara ta oss över gränsen så får vi. Men hallå. Jag kan inte fan inte springa mitt i vägen, jävla lamor. Det är alpackor. Jävla alpackor. Kör du över folk också? Oh yeah. Nu vet jag inte. Okej, okay. Det var ett stort jävla berg till att börja med här. Så vi kör väl ner. Oj. Ja. Vi ska höger typ. Vi måste ta oss över det här förbannade berget. Är på väg. Men du åker åt fel håll. Det är väl inte. Nej, det kan jag inte göra. Sway, change and influence, huh? No leads on Perico's 20. We're still looking for. Kör mot den markeringen som du har satt upp. Forge for intel. Find him. Fuck, missa avfarten. I'll let you know if we can do it. Jävlar vad kallt det blev. Emma! Vad gör du? Var du inne? Här? Ja. Vill du något? Nej, jag går och handla, så kommer jag sen. Va? Jag går och handla, så kommer jag sen. Ja, okej okay. Fan vad kallt det blir då. Nu går det mycket smidigare. Men någonting jag är jättekonstigt tycker jag är att FPS är fortfarande 60. Alltså det hela är tiden. Att, det, ja. Men det är för att alltså, det är, varför det? Den är, din dator kan utan problem lägga ut 60 FPS. Nej. Jo. Jaha. På den här upplösningen på de här inställningarna som du har. Ja. Så ska den kunna lägga ut 60 FPS. Okej. Okay. Jo. Men nu flyter det i alla fall på. Och nu har jag Unidad efter mig också. Men det är ju en vardag för oss. Ja, jag är snart uppe på. Åker du till A eller B? Jag är vid A, men jag åker åt till B för att A är en stor jävla damm. Okej. Okay. Jag. Här fanns det en knapp som står Don't press me. Det måste vi göra. Så. Ljus. Alltså jag är jättekörd snart. Nej, inte längre. Nu skiter man. Ser du förverkerierna? Nej. Jag har fullt upp och bejagad av Unidad. Nu dog de. Jag är 600 meter ifrån. A eller B? Ja. Okej. Okay. Oj, här var det största området. Det är massor snälla eller dumma folk här. Massa snälla dumma folk. Eller vänta, vad fan är jag på väg? Oj, jag åkte in på något jäkla bas här. Åkte du inte in på. Alltså, vad fan försvann A nu helt plötsligt? A är ju uppe i luften.
Jag går av här och gör lite... Ja, röd helikopter. Ja, bra. Jag är... Ja, du ser vart jag är i och för sig. Ja, ja, jag är där, så att... Marking the captain. I see a second target. Nu tar ni inte bilen och åker. Då blir jag arg på er. Hello, boys! Nu ser inte jag dig. Där borta. Skjut dem. Ja. Jag åker motorcykel. Ja. De har inte hindrat dig förut. Är det ditt förverkeri? Ja. Eller ja. Vilket förverkeri? Det är någon som skjuter och massor. Nej! Förlåt. Du... Bomberna, det är det inte jag. De bombar rejält. Oj, här kommer en röd bil. Kom igen, ta honom, ta honom, ta honom. Jag är så död om jag inte tar honom nu. Bra, så kommer jag också göra. Jag är nere, jag är nere. Nej! Jag hoppar jag ramlar ner i vattnet. Oh my god, det är typ 2-3 pers här vid en bil. Ja, en ramlade ner i vattnet i alla fall. Oj, de var mer. Ja, de är typ... De är 7. 8. Ja. Okej. Se om vi kan försöka lokalisera. Här är en file vi kan ta. Ja, jag kommer tillbaka. Jag måste bara upp till standkanten. Ja, men det här var ett bra område. Det här borde vi kunna kira. Ja, men då var det här vi skulle stanna då och hämta. Så. Det kunde bli lite kul, för jag var funderade först på att komma från andra hållet, så vi kom från varsin håll in. Men vi gjorde ju det. Du åkte ju förbi mig. Men jag såg ju när du åkte in. Jaha. Jag följde bara efter. Men det var ju, okej. Okay. För det var jättelångt efter. Jo, men jag stod ju nedanför. Du ser den här stora dammen vi är på. Jo. Jag stod alltså på andra sidan vattnet på andra sidan. Och såg att där kommer Tobbe farandes. Jaha. Ja, det är ju... Nu är jag snart vid standkanten. Nej, gör du spåna till dig. Gör det. Ska vi se här. Vart fasen hamnar jag nu då? We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later. Varför ett uppdrag markerat för? Nej, bort. Jaha, där. Bort. Är du de som skjuter på? Ja, du står där nere så antar du. Kommer bakifrån. Det är taskigt. Då får man ju säga till först. Nej, fan, fäkta. Hola, putas. Jag är i närheten. Ja, han är precis där. Han är där. Precis där för dig. Där. Tack. Okej, okay, let's do this.
Det är min motorcykel som står och ryker där fortfarande. Japp. Fan, är allt folk då? Har de försvunnit? Jag bombade dem. Jag har lyckats bomba dem. Vi har lightpanels over here. Jag körde mortar på dem. Ja. Och sen några kvar, så. Vi får markera upp dem om vi ser. Ja, just det. Vi har ju den där. Och sen att även sikta på dem. Jag tror det var det enda de hade. Jep. Nice. Ja, det finns en helikopter med sen. Ja, det fanns här. Ja, där. In the old days, the miners made sure to leave offerings to El Tio down in the tunnels. Little things, some tobacco or a handful of. Nu ska vi se. Sometimes if the men knew they would be Major Intel. Det kan vi göra. Hur fan tog man bort markerade... Jag vill ta bort B till exempel. Hur fan gör jag då? Jag trycker på B igen. Nej, men det... Då markeras bara A där också. Ja, men B är mindre därför. Jaha. Det kan jag förklara. A. Tack. Ja, vänta. Men de har gjort om kontrollerna igen. Jag måste bara vända mig lite. Okej, så jag styr upp och ner där. Och så styr, okej. Där med. Before I went down into the mine, I painted its blood on the entrance as an offering to El Tio. The caving happened later that day. One minute I was working, the next I was alone in the darkness. I could hear my friends moaning and crying out in pain, cut off by tons of earth and rock. Aha, du vill göra snygg entré. Så kommer jag också göra. Åh, jag kan hoppa härifrån. Eller jag kan hitta någon fram då. Jag kan, ja, men har jag upp lite så. Hoppa du. Kawabaga! Bra att man hoppar åt ett håll också. Reinforcements incoming. De är välkomna. Där uppe är... Aj, aj. Nu går det väldigt fort. Nu går det jävligt fort. Aj, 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 aj. Yo, I got a weapons case here. Yo. Oj. Vad många det var. Just det, vapenlåda där nere. Aj, aj. Springer igen dig. Det var då själva fan vad folk kastade granater nu för tiden. Jag tog sniper i tornet. Snyggt. Och de där två där nere också. Ja, men det gjorde du inte. För det gjorde en av dem tog jag. Wow. Där uppe. Vänta. Jag ser ju när jag träffar. Jo, men jag sköt, tror jag sköt samtidigt. Vänta, fan, det här är något. Vad fan står han där för? Det är jävligt udda. Ja, jag tror om. Alla är döda, ja. Oh. Så... Har de haft förut att blod och sånt hamnar på väggar när man har skjutit dem? Det tror jag. Det är så jävla länge sedan vi körde, så jag kommer ihåg. Alltså, de har ju verkligen förenklat kontrollerna för helikoptern. Alltså, till det bättre, eller?
Ja, det är nästan så att det är för lätt. Vi ska stjäla den här helikoptern. Jaha, nu är hon hemma igen. Var fanns de där grejerna skulle ta här, här borta? Inte en fanns här där jag står. Ja, den här intern ska jag ha först. Local news. Då finns det en vapenlåda. Har du tagit den jag stod här? Ja, men den, den fick jag när du tog den. Vart ska vi med den här då? Till A. Antar jag. Nej, A var det jag som... Du ser den gröna pilen där borta, Rasham. Ja, just det. Oh yeah. Good work. You can leave the chopper here and the rebels will pick it up. Då tar vi den andra då. Ja, ah, de har en helikopter där borta. Vad nice. Så tar vi den till A. Som är en lieutenant. Och sen finns det en file. Och sen finns en mission där också. Oh, tänk om den hade haft ett vapen. Vad kul hade det varit. Helikoptern? Ja. Åh, jag hoppar. Du har saknat det där lite grann, eller hur? Jävligt mycket, ska jag säga dig. Jag åker ner och rensar upp lite innan du kommer. Ja, jag tar upp, landar på platån där borta. Shit, aj. Det går fort, det går fort. Helt sjukt att han inte dör av det. Okej. Hello boys. Här ska det finnas någonting. Här inne. Sen till höger ska det finnas några folk. Kan det vara dem? Marking a hostile. He's close to some locals. Got another tango. I've got eyes on a captain. Ja, vi kör då. Bam, bam, bam. Bam. Tack för det. Ska det finnas lite folk här nere med, tror jag. Eller? Där nere, där nere. Kom, se, kom, se, kom, se, kom, se. Åh, hjälp. Vad var det där? Jag bara passa på att ge dig lite hälsa medan jag ändå hade drönaren där. Jaha, nice. A är en fil. Ja. What the hell? Todo Santos Town. Todos. Let's do them. Jaha, här var det stängt in. Nej, det var inte. Ska jag bara. Ah, trängde inte. That's how I roll.
Så, vad har vi mer då? Vi har en till file lite längre bort. Påverkar folk. Ja, det är långt bort. Ja, ah, det är nog missionet. Precis, jag tänkte just det. Generator. Gömmer sig i husen. Känns som att... Jag har ett uppenbart läge ovanför där, känner jag. Där ser den i huset. Honom borde vi kunna ta först. Ja, men jag funderar på om vi ska ta snipern först. Ja, den där. Eller var det då till snipern? Den där snipern. Nummer två där har du en sniper. Ja, det var ett i torn. Nu kommer en snubbe och bor här nere också. Två stycken. Fan så jag. Men jag försöker ta mig upp på en höjd lite grann. Nej, jag menar machine gun här borta. Ja. Men jag försöker ta mig upp i alla fall så jag har lite bättre läge. Okej. Okay. Ett tak eller något att ligga på. Ja, jag funderar på att springa runt och ta de där maskin... folket. Se till att ha silencer på bara. Så vi kan ha lite element of surprise. Mm. Jävlar! Nu ska vi gå bakvägen här. Tvåan, ja. Jag tar snipern i tornet här som är nummer två där, eller? Ja. Jag fokuserar på maskingevären. Gör det. Jag tror det är bra. Jag är uppe på kullen här snart så att jag... har något bra läge. Hur många är de i tornet då? Det ser ut som att de är... Okej, okay, han är ensam. Fan, jag har fastnat. Jaså? Alltså, det är fast i en jävla klyka mellan två stenar. Det brukar ju vara min uppgift. Ja, jo, verkligen. Jag har noll sikt åt något håll. Fan, vad irriterande. Är det något man kan hjälpa dig med? Alltså döda dig eller något? Jag vet inte. Någon, alltså, det måste ju finnas något ställe jag kan hoppa till. Jag kan ju springa där, men jag kan inte komma någonstans. Och jag hittar så här... Jag kan ju köra upp drönaren lite grann. Hjälpa till med den här skiten. Wow. Shit. Jag ska bara ta maskingevären så kommer jag bort det sen. Ja, det var bara en snubbe här. Fan vad bra. Då tar vi han då. Okay.
Jag vet i och för sig inte om jag kan döda dig. Granater i så fall. Ja, då det låter. Exakt. Så försök ta dem om du kan. Det är klart jag kan. Jag försöker komma loss här så länge. Eller fan, finns det ingen sån här stack grej i den här? Så jag googlar lite, 2 sekunder. Aj, spring. Aj, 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 aj. Helvete. Åh, så jävla snyggt. Det var fan snyggast idag alltså. Men... Bara så du vet, Jimmy, så vi upptäckta, men jag har kontroll. Ja. Jag läste på Reddit lite grann, folk som hade samma problem. Då såg jag, it's a feature since beta. Ja. Ja, tack. Ja, det sket sig. Jag är nere och du kan ju inte hjälpa mig, så. Jo då, jag kan, vänta. Vart är du? Där. Ah, nice. Nu vet jag inte om han drog heller. Nej, inte en dog. Drog. Ja, han är på väg bortåt. Ja, men jag skiter honom. Han är på väg bort till mig här. Utan förbi mig. Ja, men vi... Vi tar... Jag kommer inte ens ihåg varför vi åkte hit, men det var nog säkert bra anledning. Vi skulle ha det där A-t som du har markerat. Ja, just det, så var det. Så. Var finns resten då? Där är en. Det är här borta, som mig. Det är en lila precis ovanför mig som jag inte ser, och sen så är en röding precis nedanför mig som jag inte heller ser. Okej. Okay. Jävlar! En jävla tönt uppe i maskingeväret. Töntar vid maskingevären, det gillar vi inte. Nej. Säg inte att Unidad är på väg hit också. Jo, det är de som är uppe på hoa för mig. Så. Nu är han på väg ner hit. Vart är du någonstans då? Du är där borta. Fan också, nu kommer Unidad.
Varför ska de lägga sig i allt? Deras jobb. Jag blir så trött på dem. Nu har du röding precis bredvid dig. Så? Ja. Du står nästan på honom. Din vänster sida bakom dig nu. Han måste vara i tornet då. 20 sekunder så kan jag respawna. 200 dadare kommer bakom dig snart. En av dem dog av någon anledning. Nu är det typ bad, okay. Han var bara under dadare. Nu ska jag respawna. Fan, det ska ju vara en sån här grön... grön skit här. Grön skit? En sån här... låda eller någonting. Sån här grön... Fan heter det? Item eller vad fan heter det skit? Ja, sån där... Men jag hittar den inte. Kolla strax. Nu kommer det mer jävla unidad idioter också. Jag sa ju det, två stycken till var ju precis bakom dig. Ja, men de har jag tagit. Nu kommer den ensam, stackare. Jag är tillbaka för övrigt. Bra. Det är en röding här nere någonstans som skjuter på mig. Där. Ja. Det är en till. Tango down. Nej, vi tar A nu så drar vi. Efter. Ja, jag hittade den sen. Den var bakom mig. Eller på undervåningen. Så. Nu har vi A i alla fall. Jag har den inte ännu. Nej, det är huset där jag... Precis, högst upp. Ska vi ta Intel Cash kanske med då, när vi ändå är här. Och sen tar vi missionet efter. Vart har du Intel Cash? Det är A. Okej. Okay. Ja, oh, du tog den vägen. Man är ju lite effektiv. Jo. Det är fan B att man måste hoppa över disken för att få den. Det är sanslöst. Så, då tar vi uppdraget då. Den Intel till där. Lieutenant, den kan vi ta. Han är på vägen ändå så. Det här ska vi ta. Gather Intel in DJ Pericos home. Hallå. Den. Var är den? Det här uppdraget. Det här är den som är uppe 250 meter härifrån. Okej. Okay. Gather Intel in the Pericos. Okej. Okay. Vi har rensat en del så att det borde vara ganska... En del? Ja, du har rensat. Men du stötte där bortifrån klipporna. Ja, jag skickade min drönare på dig en gång. Ja, men det var bra. Det var värdefullt. Hej, hej. Står du filmar? Får man inte döda dig? Ja, det var inget svårt. Ja, du har gjort jobbet så. Fractal antenna maybe. If Pericos using that fractal. Oh yeah. Uh,
Vi kör nästan med Intel. Det är en helikopter där, va? Var? Här. Vi har ju en helikopter annars. Om vi... Var är den vi menar? Jag har markerat den. Nej, då har inte alls. Den är på A. Nej, jag kan inte göra det bara för det. Jo, A är den på helikoptern. Ja, det har vi en. Det tar den första. Ja, det var vår. Nej, det är inte. Det här är en militär helikopter, så det är mycket roligare. För att den har vapen. Ja. Men vi tar Major Intel då, på A. Hey guys, my cousin's a night stalker. Japp, japp. Jag ska skjuta också, känna på mig. Skulle jag aldrig göra. Jag kände att det var lika bra på ur. Wow, missile! Wow. Dödar du någon? Nej. De skjuter missiler på mig. Jaha. Jag väjar som en gud. Snyggt. Nej. Vad hände? Jag sköt helikoptern. Jag tar han stubben här borta. Fan, det är ju en röding här. Varför där? Headshot. Så, hej Intel. Jag vill ha information. Ah, han går upp direkt. Vad ska vi ta? Nej, vi tar vapenlådan. Nice. Har de en helikopter eller? Ja. Ja, bra. Jag förstörde precis den här missilgrejen. Jaha. På vår helikopter. Va? De sprängde vår helikopter och sprängde deras missil. Jaha. De har fått ner det alltså. Ja. Jag väjade för 3 stycken missiler, så den fjärde tog mig. Ja, det är bra. Varför blinkar du för? Ska jag döda honom eller vad betyder det? Va? Blinkar är väl att han ger upp, eller tror du? Man är röd också. Det framgår inte om jag ska ta honom eller... Han är... vad ska du ta? Han är ju död. Nej, men han är... Kan man skjuta honom? Ja, vi skjuter honom. Jag sköt honom redan, han är död. Okej. Okay. Ja, den här rödingar här borta, vi tar dem också när vi ändå går. Hopp. Vapenlåda. Yep. Hej, hej. Merci. Alltså, jag vill ju springa upp i den här ställningen bara för att känna om det finns någonting högst upp. Gör det. Jag markerar nästa. Jag vet inte vart det är. Ja, där. Men det finns ingen, okay, det fanns ingen trappa upp från bottenplan. Det är ju logiskt. Då tar vi helikoptern då. Yes. Jag har markerat A. En fail. Ja, där fanns en fail här också. Fast supplies här också. Supplies och en weapon part. Japp. Yep. Ja, det var den jag menade när jag sa weapon case kanske.
Jag säger alltid fel på det. Det har jag alltid gjort. CPU använder 10% just nu. Det är bra. Nej, men det funkar bättre nu. Fan. Gött. Ska vi se till att få det här jävla spelet slut innan nyår. Så vi kan gå vidare med våra liv. Så vi kan köpa DLC-serierna och fortsätta? Ja, eller köpa Wolfenstein-serien och köra. Jag vet inte, men jag tror han är död. Jaha, nästa. En kvar. En kvar. Han rymmer. Nu har han några till höger också. På vägen, kommer ner nu. Ja, vilken av dem? Nej, det är de som står där vid vägen. Precis under brongrejen och fan där, jag vet inte vad det är. Är inte det bad guys? Andra bilen tror jag. Det finns bara en bil. Nej, det finns en till höger om där finns det också en bil. Ja, där. Men du har ju Unidad helikopter bredvid dig. Nej, han drog. Skjut nu inte på Unidad bilen som är under dig. Eller som är framför dig. Bakom dig. Vad händer med Unidad helikoptern? Den fastnar i luften. Den exploderar. Där. Det är lite weird. Ja, det är på berget kanske. Det är jävligt konstigt. Nej, det är en sån till. Ah, oh, fuck, fuck, fuck. Bra. Ska säga det. Nej, fuck. Ja, oh, blev ju perfekt det här. Aj, jag blev överkörd av min egen helikopter och hoppade ut. Jaså. Ja, det är ingen höjdare kanske. Ja, men det har varit skitbra laddning nu på dit vi skulle. Ja, bra. Så vi säger att det är genomtänkt. Oj, här var det mycket folk. Men jag har redan tagit mig förbi de flesta. Nej, jag går ner tillbaka igen. Så vart fan är du då? Här borta. Det här är perfekt Jimmy-läge. Sitta på det här taket och skjuta alla. Kommer. Target number 5. I got eyes on a mounted weapon. Marking an enemy. Jag är 300 meter bort. Ja, det är skitmycket folk alltså, var försiktig. Ja, det är ett litet kamp nedanför också där. Ja, det är där jag sitter och plockar ut folk. Nej, det är ett kamp nedanför där jag kommer från också. Jaha. Ja, där kunde man inte komma runt. Då får vi gå den här vägen då. Ska smyga sig förbi. Frågan är om man inte bara kan kötta. Känns inte som att... Ja, de har ett alarm också. Fan vad roligt. Du har den där stubben på kornet. Okej, okay. Ja, oh, är det där nere, nedanför kanske? Ja. Han är på väg mot mig. Hans kompis kommer bakom där, nummer 2 ser honom. Ja, vänta.
Ja, de går förbi mig. Ja, ah, där nere. Ja, jag har ett, ettan har jag på korn. Ja, men det är lugnt. Så låter de passera istället. Tar de någon sen. Fan, det är en till som är kvar som jag inte ser, men... Där sitter du, fan vad nice. Ja, jag sa ju det, det här är Jimmy position. Oj, då har du en bakom dig har du här uppe. Så, ja, men då tar jag honom först då. Så markerar honom där borta. Ja, jag kommer inte upp härifrån heller. Fan också. Hur fan ska jag komma ner då? Är det högt ner? Ja, det... ja där. Mm. Nej, det var det inte. Det var en liten brygga här. Ja, jag hoppar på bryggan. Wow. Nu lever jag farligt alltså. Nu kan de upptäcka mig när som helst. Ingen aning om hur jag ska komma ner heller. Nej, men... vart är du? Ja, vad fan blir det? Nedanför dig, alltså till höger. Jag har fri sikt på den där... larmet till exempel härifrån. Jag skulle kunna skicka lite i en IMP-drönare. Ja, jag gärna det. Vänta då, ska jag bara ladda, ladda in den. Loadout, medic. Men jag antar att det är larmet vid dig du ska fixa. För jag har ett larm här också där jag är. Det är larmet. Ser du blinkandet? Jo. Men det är det enda larmet jag ser nämligen. Det finns ett till larm. Okej, vänta då. Eller är det bara... Det här som är här borta, det är min drönare nu. Det är larmet. Ja, det var det jag menar. Det kan jag ta och EMP så att det går sönder. Ja, men gör gärna det så får vi börja skjuta lite. Om jag nådde fram. Nej, det gjorde jag inte. Vänta. Jag får ta ett försök. Jag måste ta mig lite närmare. För jag är ganska körd här uppe på klippan. Så jag får nog skjuta härifrån. Ja, jag ska ta mig ner lite grann så jag kommer lite närmare åt vad jag var. Så, ska vi försöka igen. Ja, den till laddat, men fan, vänta. Nu är den körd. Nice. Ja, nu kör vi då. Jag tar ja, någon jävla kapten som går här. Där. Varför blev det helt jävla folktomt i min synfält? Jag hör någon prata men jag ser honom inte. Där. Ja, det var kört. No one knows! Ursäkta? Jag bara sjunger med lite. Hör du musik nu igen? Jag tror du hör musik. Det är tomt där nere. Ja. Hur är tanken att jag ska komma ner då? Jag vet inte.
Jag tänker ta mig upp. Ja, men det är vapenlådan där nere. Ja, jag vet, jag tog dem precis. Ja, men jag... Ja, men du kommer ju dit sen på något sätt. Ja, men jag kan verkligen ta mig upp eller ner. Jag kan... Jo, men om du ramlar ner kan jag återuppleva dig. Så att du inte är hela världen, så... Okej. Okay. Ja, jag klarar mig till. Om vi ska ner. Den vägen kan du ta, det är sant. Ja, nu då. Okej, vänta då. Jag skickar iväg en drönare. Och så bara... Det var det enda jag... Var det nej, enda jag göra? Vänta. Måste... Fan. Ut. Så in här. Vi ska in där. Vi ska välja drone. Vi ska välja medic. Så. Och så skickar vi iväg... Medic drone. Nice. Så tar vi den här. Hold up. There's a weapons case here. It's one less bad guy. Awesome. Vad skjuter du på? Det kom en sån där kapten där nerifrån. Light machine gun. Det låter lite trevligt faktiskt. Ja, vi ska ner. Okej, okay, jag springer neråt. Oh. Ah, vänta. Vänta in mig. Vänta då. Ja. Jag ska komma ifrån den här maskingunnen. Nej, bakifrån. Vilken jävla tönt. Det är en som gömmer sig... Nej, du missade precis. Nej, det gjorde du inte. Jag fick honom. Ah, vilken jävla idiot. Nu börjar de skjuta på mig. Hatar de där. Som skickar iväg. Ja. Och de som man ser ju förväg var de kommer så att det inte jo, så. Jo, men det är jättesvårt att ibland kanske man inte reagerar direkt utan det tar en sekund innan man reagerar, då är det jävligt svårt att hinna ur. Är du med? Ja. Där. Ska du sätta dig på klippan där så jag tänkte ta han som skickar mårdar den här borta. Fan, filen vi skulle ta är ju... Det är ju den högst upp. Ja, men då tar vi sen. Rensa här är först. Larmet. Man kan skjuta sönder då. Vad fan med. Jag tror det tas till silence bara så att det inte låter. Jag gjorde det. Ja, kör då. Jag står precis... Ja, jag har ju alltid silencer på så att... Ja, jag med. Tror jag. Det tror inte jag, för det brukar låta som ett as det nu drar jag. Okej då. Jag gillar när det låter. Jag vill göra entré. Där sitter mortarkillen. Vad fan är folk? Där var det. Frag out. That tank goes down. Haha. Nice. Jag granatade honom. Jag fick han för mortar. Ja. Oh. Stryk ska de ha. Kan vi markera lite folk? För det är liksom jävligt rörigt här nu. Jo, det kan vi lugnt säga. Jag ska bara... Där sitter han nedanför i... Jag kanske kan ta honom härifrån, vi får se. Fan. Så. Ah, han är precis bakom. Fan. Är det ettan du snackar om? Ja, han sitter i en liten hål där. Han är död. Bra. Men det ska finnas en till här i närheten. Precis där jag ska det finnas en. Ja. Aj. Nej, men skojar du eller? Jävla skit.
Men du... Det är ju bästa upgraden jag någonsin har gjort, tror jag. Heal-grejen. Ja, medic-drönaren. Ja, det är verkligen... Kan stå 150 meter bort och återuppliva dig liksom. Mm, det är jävligt nice. Vi hade ju lite problem med det här förut. Ja, jo. Ta sig in i stridande områden, liksom. Jo. Det är någon jävel som skjuter, men jag vet inte vart ifrån. Ja, här är fil-grejen. Fick du röra med, eller? Nej, jag tar den när jag kommer ner. Jag ska se vart fan den här zoomen är nu då. Ja, den borta vid lastbilen, va? Ja. Ja, nu såg han mig, men jag ser inte honom. Där, här är han. Där. Ja, okej. Okay. Yes. Han sitter och tittar åt ett annat håll, så det var världens läge på honom där. Det var snyggt. Wow! Nice. Jag tror vi ska uppåt. Vi ska ha den här först innan... Yes, jag väntar. Eller jag går upp dit, nivån över. Okej. Okay. Försöker lista ut hur vi ska komma högre upp. Ja, det finns en trappa längst bort, där jag var i tornet. Fan. En trappa, det finns en väg upp i alla fall. Ja, okej. Nu är det något jävla larm som går. Ja, jag hör inget. Ja, det kommer. Jag hör bara någon Backstreet Boys eller något. Ja, det kommer två tjommar. Okej. Ja, de är borta. Där upp kan vi gå. Perfekt. Är du på G? Vänta, jag ska bara... Vi pausar. För jag måste... Ja, men jag måste bara, innan vi fortsätter, jag måste bara på dass. Lite fort. Ja. Men stå här där på den här nivån jag är på typ, och sen väntar vi. Jag vet inte vilken nivå du är på, men jag tar mig uppåt mot dig, så... Yes. Nu är tillbaks. Okej. Jag ser att det är markerat någon litet larm. Kör hej här. Ja, jag tänkte EMP-ären. Yes. Jag tror inte det är några gubbar kvar i och tjej, men ändå. Ja, jag tror vi har rensat ganska bra faktiskt. Jo, det är folk kvar. Vänta då, då ska vi load out. Högst upp är det folk. EMP. Det blir intressant att se hur fan vi kommer upp här. Det är bara för den här vägen där jag ligger.
Tobbe? Ja, jag är på väg bort. Du har en trappa upp här. Jaha. Den står ju där förut, det var borta jag var i tornet. Fanns en trappa upp, sa jag. Hittar tar det enklaste vägen upp. Det är för lätt. Jag tog bergvägen upp, ja. Hit. Där är en trappa, ja. Så där innan jag ska byta till rätt drönare igen. Så. Yes. Men vad fan? Vart var allt folk jag också då? Jag vet inte. Det var här uppe var folk sköt på dig förut. Jaha. Jo, du stod ju här borta. Det måste ju vara något ställe kvar. Här uppe kanske det är förresten. Ja, här uppe är det. Själva mausoleumet, ja. Ja. Det står någon till höger där precis. Jag springer runt. Vänta där, så kan vi attackera från två håll. Jag ska bara kolla läget. Om jag nu kommer fram här. Tror inte jag gör det. Nej. Det är tre stycken vitingar där. Ja, jag är tillbaka för jag kunde inte gå runt. Think I'll be crazier. Do you believe it? Är det Emmas låt nu igen? Nej, inte är det min låt väl? Got eyes on a tango. He's got a lot of background. Nej, du måste ju träffa. Men han duckade ju. Så jag tog honom. Nice. Tog honom upp. Nice. Han då? Hej, tar jag honom. La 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 la. Nu går det jävla larmet igen. Fan, det är sån dag idag att man smyger runt fienderna och tar dem i ryggen. Det är bra. Det är fan... Smyger runt fienderna och tar dem bakifrån. Precis, jag tänkte säga det, men jag visste att jag skulle... Det finns alltid någon som kan... använda det här mot mig. Nu ska vi se. Här är en sån där medalj. Skill point, plus 5. Nice. Här borta är det jag. Vänta, jag hör en helikopter. Det är röd. Skjuter du på den? Det är klart, för det får du gärna också göra. Du har ju så här supervapen för helikopter. Jag tänkte vi skulle... slippa göra det. Göm oss. Jag vill inte gömma oss. Vi ska gömma oss. Malo.
Yes, här är Intel. Medaljer. Nice. Nu får jag vill ha den medaljen du hade här någonstans. Ja, det var det borta. Längst bort till höger. I slutet av monumentet, typ. Okej. Där, jag ser den. Nice. Ja, en ny helikopter och så drar vi då. Ja. Jag föreslår att vi går till den här Bukati Charlie. För jag tror jag måste avsluta. Okej. Okay. Vi ska på hockey och lite, så jag måste käka och skit. På hockey? Ja, det är rekordmatchen. Rekordmatchen? Jag var nöjd med matchen igår. Ja, jo, det förstår jag. Men det är damernas. Jag följer genom berget. Nej, följde nog. Ska jag hämta den med helikoptern? Nej, jag kommer inte ut. Jag är inne till berget. jag fasträvlar till någonstans. Ja, men ta det där Charlie då. Jag tar det också då. Det är den vi var förut. Ja, den till höger om oss. Ja, där borta, yes. Jag fasträvlar dit också. Jag sprang från berget, sen började det såhär, whoops, bara föll rakt igenom. Asså? Sen skulle jag inte komma ut på ett berg i vägen. Lite bugg. Japp. Yep. Vart är du nu då? Är du här? Ja, där. Ja, där. Ja, ja. Ja, men nice. Då vet vi vad som gäller. Ja, det funkar ju bra, det där. Tycker jag.